med Redox. Här kommer Lionen, det är Burström som har pucken. Nej, ändå till Redox. Inspel för Lionen i mål! Och sen den här passningen av Redox upp till Ville Lionen som sökte sig in i slottet och får till ett riktigt bra avslut. Tre mål på de två senaste finalerna för Jani Lionen.